ifrån Ramsele, alltså polska och bakväst. Och det är den här polska nörden som vi också ibland kallar has-has, av förklarliga skäl. Kavaljerens omlandsningssteg är ju då 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Och då förstår ni varför vi kallar det has-has. Det är polskan och omdansningen för kavaljeren, eller bakmesen för kavaljeren är ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Samma bakmes för både dam och kavaljer. Här polskan för oss är ju då lite betonad på alla taktdelar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Båda höger och vänster, båda höger och vänster, 1, 2, 3. Ja. Övergången till bakmesen ser ut så här. Vi har höger försteg. Vänster för kavaljer. Ja, man väljer som sagt fritt hur många försteg man vill göra i ingången.